i detta nu då, skulle jag gissa. Jajamensan, matchen blåses igång och ni är varmt välkomna. Det är Torn mot Gais som gäller. Ja, den här bollen är riktigt bra. Här går det undan. Kristoffersson, han är bästa målskytten i Torn och här är en målskytt också! Noah Kristoffersson kliver upp på tvåsiffrigt den här säsongen och det är 1-0 för Torn mot Gais. Ja, det är en jättefin längre boll. Och här hänger ju inte Wängberg med. Här går det för fort. Sen har han lite tur här också, Kristoffersson. Nästa möjlighet för Lundgren som går hela vägen själv och då tar han allting i egna händer här, Gustav Lundgren, och prickskjuter in sitt femte mål för säsongen och det är kvitterat. Ja, som sagt, det krävs bara en chans. Den där passningen går faktiskt fram till Morris. Morris spelar på bortre stolpen och vem håller sig framme? Om inte Mervantjelik. Ja, så kan man också hoppa in i en match. Och då är han målskytt igen. Och det här är någonting som Gais-supporterna har väntat på. Han var inte alls. Han är fortfarande inte helt ombytt. Det kändes som att han var på väg borta hos Gais. Det kommer ett jätteläge här istället och då är det kvitterat! Det kommer från ingenstans! Och då håller han sig framme, Al-Hamawi! Den längre frisparken. Den studsar rätt för Torn. Vi har tagit oss in på tilläggstid. Det här gör man väldigt bra. Här kommer ju ett skott! Läge i mål! Kristoffersson i två målskytt. Torn tar ledningen mot Gais på tilläggstid. Ibrahim. Här kommer ett jätteläge. Ska det komma en fyra också? Visst gör ni det? Torn gör 4-2. Det är en urladdning här emot slutet. Och där är matchen över. Torn besegrar Gais på hemmaplan med 4-2.